God morgon och välkommen tillbaka till Fantasy-tuben. Jag slänger ut som vanligt en lite kortare video där jag reagerar lite på vilka spel som köpt och säljs. Det kommer fler videos så fort jag får tid att göra dem. Lite senare i veckan så missa inte genom att dra en like, tryck på prenumerera-knappen så hoppar vi in i det. Och om vi kikar direkt här på vilka som säljs så är det ju Rajovic som säljs. Han är ju rödmarkerad för att han är såld och eftersom han är såld så kommer hans pris inte sjunka så det är ingen brådska att byta ut honom men det är helt rätt att byta ut honom eftersom han inte längre spelar i Allsvenskan. Eh, Tillin är också på väg att bytas ut och eh, det är väl kanske inte mer rätt för även om Malmö har Göteborg, Hammarby, Degerfors, BP, Kalmar, Varberg, ett riktigt fint spelschema så känns det som att när är på, på väg in och det finns många offensiva alternativ som är bättre än Tillin. och Tillin har ju varit väldigt kall de sista omgångarna sedan vi tog in honom så jag skulle också säga att det är ett rätt byte, inget måste sälja men det känns som att han inte riktigt passar in i Tyrilströms Så vi har ju haft den känslan lite hela säsongen även om han visar sin kvalitet lite då och då och gjort väldigt mycket mål ändå. Vi ser också att Rygaard byts ut och jag kan tänka att Rygaard både kan jag förstår varför man byter ut Rygaard. häckarna har varit dåliga, de har varit svaga, det har varit tajt spelschema och det kommer ju tunnas ut lite så. Jag skulle nog säga att jag inte hade bytt ut Rygaard med en free transfer. Jag skulle inte köpt honom om jag inte haft honom. Så han är liksom en hold, men jag skulle inte ha bytt in honom heller. Om vi kikar lite snabbt här på Häckens schema så ser vi att Häcken möter Degerfors, Halmstad, Kalmar och AIK. Och framförallt de här tre första är ju riktigt fina matcher för Rygård som med lite mindre matchning och någon vila som han har fått och Häcken kanske kommer igång lite igen så tror jag att Häcken kommer prestera bra. Så jag hade nog inte sålt Rygård i alla fall, inte riktigt än. Men det är mycket pengar att sitta på 11,5 miljoner nästan så. Jag förstår varför folk säljer och det kanske finns andra som är intressanta, andra spelare som man vill gå på, men jag tycker nog att det är lite förhastat ändå att byta ut Rygård. för han kommer ta sina poäng, han kommer ta fyra poäng poäng och få en ett assist så får han nio poäng och det är två siffror om man gör mål så eh, kanske inte byta ut rygård riktigt, riktigt än ändå vi Viktor Granat i Halmstad BK, de möter ju Sirius nu och Sirius läcker ganska mycket så jag skulle också säga att du behöver inte byta ut Granat den här omgången för Sirius gör mycket mål men de släpper också in mycket mål. De kommer släppa in mål i princip varje match resten av säsongen. Engvall fortsätter att säljas, han fortsätter att sjunka, jag tappar värde på honom men det gör inte så mycket därför att eh, jag känner inte att jag måste byta ut honom just nu så han sitter där och förhoppningsvis blir han frisk och kan spela några matcher i slutet när schemat blir bättre men eftersom han har varit skadad nu och det kanske är två veckor kvar och sånt där så eh, är det fortfarande dags att byta ut Engvall om du behöver göra det bytet. Så det kan ju inte markeras än i spelet överhuvudtaget men man fortsätter byta ut honom och han är ju klar, han ska bespela Europamatchen nu i veckan och sen eh, tackar han för sig så helt rätt läge att byta ut Sadiq och troligtvis kommer det bli minus 4 för mig för att få ut Sadiq den här omgången. Lundby också ut, han är ju såld till Italien där också så det är också helt rätt att byta ut honom. Nanas byter några ut dessutom och det här tycker jag är intressant för Nanas har det riktigt riktigt bra men de sista matcherna har varit ganska trångt, han hade en lite mer tillbakadragen, tillbakadragen roll i Malmö han kommer fortsätta göra lite chanser, han fick en liten turlig assist, men jag skulle, jag skulle ändå säga att jag kanske inte ska byta ut Nanasi med tanke på att Malmö eh, som sagt möter Göteborg, Hammarby, Degerfors, BP, Kalmar, Varberg. Han kommer nog göra sina pengar ändå, men han är absolut inte den bästa Malmöspelaren längre och han börjar kanske inte vara ett kaptensval, men han kommer säkert göra några fler mål, och några fler assist, men han är inte lika riktigt, riktigt het och central som tidigare. Berg har tagit lite hans plats som tio och Nanasi var lite mer som en åtta tyckte jag senaste matchen för Malmö. Erstich byts ut. Det är flera som har tröttnat på honom. Han sitter ju i mitt lag och vi tänkte att han var den spikande nian som skulle börja göra mål. Nian har ju varit bra i Halmstad BK. Jag tror fortfarande att han kan bli bra men jag förstår de som säljer honom. Men som sagt med tanke på Häckens fina schema så tror jag att de kommer hitta tillbaka till formen och spelet och jag tror att Erstich kommer göra lite mål. Han har gjort det i Europa och vi väntar på att han ska göra det i Allsvenskan också. Eh, sen är det Oskar Johansson, eh, IFK Värnamo, han har ju fin tillslag, fin fot men eh, extremt tuffa scheman. Alltså, eh, kanske maximalt tuffhet i vilka matcher som man möter här för det är Elfsborg hemma och Djurgården borta. Två lag som eh, eh, är riktigt svårt att göra mål på. så Kanske rätt att sälja Johansson ändå, det kan jag hålla med om. Eh, tittar vi på Gurbanli så Köps han in? Det blir ju lätt så när man gör två stycken mål. Man kunde ju haft ett hattrick, men jag tror inte att han kommer att vara på straffar i framtiden. Det blir nog Danielsson, både med tanke på missen. Det kan ju vara så att Kurbanli också tog den bara för att han skulle göra ett hattrick. Vi har sett att det görs tidigare, att om man har chans att göra ett så kanske man tar straffen från den ordinarie straffskytten. Så vi vet fortfarande inte. Kurbanli kan ju fortfarande ta vissa straffar och så, men vi hoppas och tror väl, vi som sitter på Danielsson, att det är Danielsson, att vi får något straff de sista omgångarna här. Dennis Hümmet byts in, han såg ju riktigt bra ut. Det var ju inte stora chanser men han förvaltade dem otroligt väl. Fint tillslag och nu när Rajovic är borta så känns det som att han kommer att ta talismanen där så. Det finns många intressanta anfallsalternativ. Vi ser ju inte det här men Pittas är också en spelare som gjorde två mål här och i omgången och ser också bra ut alltså. Skjuter liksom direkt utan att tveka så Eh, anfallarna är på gång nu och det kan vara, ligga mycket pengar i potten att hitta rätt anfallare och eh, jag skulle säga att det har också att göra med att hitta rätt matcher. Eh, som fortsätter köpa sig in vad ska man säga som och Viters Hammersheimestrati. Eh, spelare som man absolut uppenbarligen kan byta in oavsett vilka de spelar mot. Nu gjorde de ju mål och poäng här och såg eh, bra ut och kom till sina chanser här mot Malmö sist och eh, det kommer ju fortsätta. Norrköping har en tuff hemmamatch mot Djurgården nu. Men kan de göra mål mot Malmö borta kan de väl göra mål mot Djurgården hemma. kan man väl resonera resonerar. Traustason, Nyman, helt okej okay alternativ. Nyman ser ut att vara på gång igen, precis som Berg. Det är många anfallare som levererar nu, men eh, om du laddar upp med för mycket anfall och till exempel spelar en 3-4-3 eller 4-3-3 spelare så missar du en del poäng på mittfältet skulle jag säga. Och det finns ju alltid risken för en en eller två poängare i anfallet om du inte har en säker bonusplockare längst fram. så det är high risk, high reward att gå med tre anfallare eller två anfallare skulle jag säga i fortsättningen. Eh, Gudjohsson byts in, förstår inte riktigt varför. Eh, Elfsborg behövs viss, visserligen Värnamo, Kalmar, Halmstad, Varberg, BP och AIK, men eh, han kommer rotera på den här Han kommer inte alltid på 60 minuter, så det skulle jag säga är ett svagt byte som eh, inte kommer ge så mycket pengar som man tror framöver, även om Gudjohsson spelar i Elfsborg och gör sina mål lite då och då. Raby byts in också och eh, Tittar vi på Bajens schema så är det AIK och MFF. Jag skulle säga att även om man kommer stånga och kämpa bra de här matcherna så kommer han få det tufft mot AIK och mot Malmö. Utan det är sen när det blir Varberg och Göteborg som det kanske blir lite mer poäng för Erabe. För jag tror inte det kommer bli så mycket kommande två matcherna. Eh, eh, så det är två stycken svåra matcher. AIK och Malmö, två stycken bra matcher. Varberg och Göteborg, även om Göteborg har spottat upp sig lite. Och BK Häcken, Djurgården sen efter det. Så blandat schema. Jag skulle nog hålla mig undan Hammarby överlag. Eh, vi ser också att Berg byts in i eh, Oliver Berg i eh, MFF. Han såg ju mycket mer levande ut och bra och till sin rätta under Rydström och eh, kan komma att spela där, kan komma och köra lite som falsk nya istället för Telin. Men eh, han kommer nog spela en hel del under Telin och eh, jag skulle säga att det är ett riktigt bra byte att göra med tanke på att Malmö möter ham Göteborg, Hammarby, Degerfors, BP, Kalmar, var Ett riktigt fint schema. Du vill sitta på de bästa Malmöspelarna och just nu tycker jag att Oliver Berg är en av dem. Och den bästa spelaren i BP och BP som möter Varberg som har sålt halva sin startelva och eh, verkligen kommer att ha svårt både att göra mål och ta poäng så kanske Leach är ett kaptensalternativ inför gång som kommer så jag förstår absolut de 203 som hittills har bytt in honom Eh, precis som jag förstår de som är sugna på eh, Sirius-spelare Persson, även om han var ute på kanten så eh, Persson, eh, Ali och just de kommer eh, turas om lite och göra assist och mål och göra poäng så väl en spelare du tror mest på. Jag skulle personligen kanske valt Ali fortfarande istället för Persson eftersom det känns som att han kommer till de lite mer centrala chanserna men kanske är lite svagare på bonus än Persson. Eh, men eh, framförallt skulle jag nog valt Mattius till den här omgången. Vi avslutar med att kika lite på spelschemat här vi ser ju att AIK de har ju Hammarby, Degerfors, sen när det tuffare här så jag skulle nog säga att tåget för AIK-spelare har gått om du är sugen på att köpa in dem. Vi ser att tåget för Häcken inte har gått här för att Degerfors, Halmstad, Kalmar och AIK är fyra stycken fina matcher som jag tror att BK Häcken kommer att prestera bra med poäng framöver. Det är två fina matcher för BP om du är sugen på att toppa på dem. Det kanske kan vara Sista chansen att göra det nu innan det blir Norrköping, Malmö, Elfsborg så eh, vill du ha två matchers chansning så kan du absolut gå på en BP-spelare och Lidköping kan vi som sagt spela i alla matcher eftersom man alltid tar 4-5 poäng och eh, om man gör dessutom gör poäng på det så blir det betydligt mer. Degerfors är vi inte intresserade av. Djurgården tycker jag inte man ska hoppa på innan Norrköping borta. Göteborg, Malmö hemma, inte läge heller. Hammarby har vi som sagt förutom de här matcherna 24 och 25 så är det ett tufft schema. HVK ser inte bra ut varken framåt eller bakåt. Granat kommer nog göra mål mot Sirius men i övrigt så tycker jag vi håller undan och undan Halmstad de här matcherna. Elfsborg fint schema så hoppa på de spelare i Elfsborg som du tror här. Du ser i Värnamo, Kalmar, Halmstad, Varberg, BP, AEK Fint schema och egentligen likadant för Sirius nu så hoppa på de spelarna. Jag skulle säga att Matthews är mitt hetaste mål att byta in den här omgången och jag har sparat pengar och prioriterat transfers förra omgången för att kunna få in honom gratis den här omgången men nu blir det ändå så att Sadik drar sig nu kommer jag ändå behöva gå i minus fyra för honom. Ehm, Kalmar hoppar vi inte på. Svag form. Svårt eh, svår schema. Mjällby så. Ka Kalmar visserligen. Sydostkustderby eller vad man ska säga men det blir nog tufft. Malmö, Malmö bra schema. Norrköping kan göra mål och släppa in mål mot alla lag. bara tittar vi inte på och Värnamo är rätt att hoppa av. Så det var allt för idag. Är det så att du tycker att de här videorna är värdare. så dra gärna en like så sprids det lite. Tryck på prenumerera knappen. Vi jobbar ju att komma upp till 1111 prenumeranter och just nu är vi... 1067 så vi klättrar lagom upp där. Så missa inte att dra en like, missa inte att prenumerera, missa inte deadlinen, eh, haka på ligan andra chansen om det är så att det inte går så bra i ordinarie ligor så vill jag säga också avslutningsvis innan jag drar iväg till plugget att eh, fantasy är inte meningen med livet. Mm -hmm.